Hej och välkomna till detta webbinarium som genomförs av Prime på uppdrag av Malmö stad. Jag heter Jonas Hellman och jag jobbar med public affairs-frågor på Prime. Och min uppgift idag är att moderera diskussionen vi ska ha. Vi ska idag direkt sända det andra webbinariet i serien Metrosnack, där vi tar upp olika teman kopplade till behovet av att bygga en tunnelbana mellan Malmö och Köpenhamn, en Öresundsmetro. Och rubriken på dagens webbinarium är: hur stärker vi Sveriges position inom forskning och innovation? Öresundsregionen har 17 universitet och högskolor, drygt 200 000 studenter, en av de högsta utbildningsnivåerna i Europa och en life science-industri med forskning i absolut världsklass. I Lund ligger några av världens främsta forskningsanläggningar, the European Spallation Source, ESS, och MAX 4 som håller på och de har startats och de håller på att byggas upp. Och Öresundsregionen är rankad mycket högt vad gäller livskvalitet, men man behöver växla upp ännu mer för att kunna attrahera den spjutspetskompetens som behövs för att locka de absolut bästa forskarna i världen. Så detta är det mål som regionen siktar mot. För dagens samtal så har vi bjudit in några insatta och inflytelserika personer som vi ska få lyssna på och ta del av deras insikter. För det första har vi Peter Hartman som är vd för Medicon Valley Alliance. Vi har Thomas Arnebrandt som är vice rektor och professor vid Malmö universitet. Vi har Gunilla Svantorp som är ordförande i riksdagens utbildningsutskott och socialdemokrat. Vi har Kristina Axén Olin som är andre vice ordförande i riksdagens utbildningsutskott och moderat. Men jag ska börja med att lämna ordet till dagens värd, Filip Sandberg, som är kommunstyrelsens ordförande i Lund. Han är också politiker och från Liberalerna. Och han ska få ge en kort introduktion. Varsågod, Filip. Tack så mycket för det, Jonas. Jag hoppas att jag hörs väl nu. Hjärtligt välkomna hit till dagens webbinarium om hur vi då stärker Sveriges position inom forskning och innovation. Och idag så ska vi ju prata om Öresundsmetron utifrån ett utbildnings- och forsknings- och innovationsperspektiv. Lund är ju, precis som Jonas nämnde här i inledningen, en av Sveriges äldsta utbildningsorter. Och det händer väldigt mycket spännande i Lund med byggandet av de högteknologiska forskningsanläggningarna MAX 4 och ESS. Och regionens roll inom forskning, utbildning och life science är ju väldigt stark, men kan ju stärkas ytterligare genom en ökad integration med Köpenhamn och danska sidan. Nu är det en vecka till innan vi inviger spårvägen som går ifrån Sveriges tredje största järnvägsstation, det vill säga Lund central, längs med det vi kallar kunskapsstråket. Över 50 000 människor arbetar inom innovation, vetenskap, forskning och ut till de två världsledande forskningsanläggningarna MAX 4 och ESS. Det är också en helt ny stadsdel som växer fram där med 40 000 nya invånare. Och det här kommer ju leda till att vi lockar spetskompetens och forskare från hela världen just till Malmö-Lund-regionen. Det växer upp ett kluster också kring anläggningen som heter Science Village Scandinavia. Bron fyller, som ni säkert vet, 20 år i somras. Och den har ju tjänat vår region väldigt väl. Men det är också viktigt att vi kan diskutera ytterligare förbindelser. Det som vi ska prata om idag är ju någonting som skulle förkorta restiden mellan Malmö och Köpenhamn med 50% och innebära ett stort lyft för hela vår region. Vi ser också att det kommer vara helt nödvändigt med investeringar av det här slaget när vi samtidigt har en ny förbindelse mellan Danmark och Tyskland som kommer göra att restiden blir kortare till Hamburg från Lund än vad det blir till Stockholm. Så det är en helt ny verklighet som växer fram i den här delen av Sverige. Så med de orden så skulle jag återigen vilja välkomna er till dagens webbinarium och lämna över ordet till Jonas för att guida oss igenom den här tiden som vi ska ägna oss åt detta. Tack.
Tack Filip. Och jag tycker det du säger och det här kunskapsstråket och det som håller på att byggas upp, det väcker ju många tankar. Så jag ska nu lämna ordet till en av dagens gäster, Peter Hartman, som alltså är vd för något som heter Medicon Valley Alliance. Och Medicon Valley Alliance, det är ju en icke-vinstdrivande medlemsorganisation inom life science. Och ni har över 300 medlemmar som är företag som jobbar med life science och universitet och sjukhus och offentliga aktörer. Och Öresundsregionen är alltså mycket framstående när det gäller forskning och innovation inom life science. Så Peter, kan du börja med att berätta och ge lite ditt perspektiv på vad som kan göras för att, om vi tittar på Öresundsregionen och Sverige, vad kan göras för att stärka positionen vad gäller forskning och innovation? Absolut. Först och främst vill jag säga tack för möjligheten att få komma här och dela mina tankar. Och introduktionen är ju helt riktig, Jonas. Jag är vd för Medicon Valley Alliance och det är ju en samverkansplattform för life science-ekosystemet i Öresundsregionen, kan man säga. Vi har funnits i 20 år ungefär och driver forskningsprojekt tillsammans med regionerna, sjukhusen och näringslivet och andra typer av insatser för att stimulera helt enkelt att den här sektorn som vi intresserar oss särskilt för, då life science-sektorn, kan växa och fortsätta vara en stark drivkraft till förmån för både Sverige och Danmark när det gäller jobbskapande och tillväxt. Vi hörde ju här i inledningsanförandena att vi har ju alla de ingredienser som krävs i Öresundsregionen för att vara och bidra aktivt och positivt till utvecklingen i både Sverige och Danmark egentligen. Sverige är en fantastiskt stark forskningsnation med höga investeringar internationellt sett i forskning och utveckling. Stort antal forskare per capita så att säga, höga antal publiceringar i vetenskapliga tidskrifter. Och tittar man på de här innovationsrankingarna som görs internationellt så ser vi ju att Sverige ligger faktiskt i topp i EU. Och även om man bryter ner det på regionbasis så kan vi ju se att Stockholm presterar otroligt väl, men även Skåne och Öresundsregionen som helhet. Så jag tänker att förutsättningarna finns där. Vi har många universitet som vi hörde här i inledningen. Vi har en stor pool av välutbildad personal med hög utbildningsnivå. Vi har ett väldigt starkt näringsliv och vi har forskningsanläggningar i världsklass. Så det är väl ingen tvekan om att förutsättningarna finns. Jag är ju helt övertygad om att Öresundsregionen och Skåne kan ta en ledarposition i att vara med och bidra till en fortsatt positiv utveckling. Men det kräver ju också att vi faktiskt realiserar det här på ett bra sätt. Vi har några utmaningar som det är just nu. Vi tittar på naturligtvis pandemin och dess effekter inte bara på ekonomin och på vårt sätt att leva utan även på hur det gränsregionala samarbetet fungerar. Det påverkar ju i allra högsta grad internationaliseringen och de positiva delarna som kommer med en ökad globalisering som vi har sett tidigare år här. Inte minst då samarbetet över sundet. Och det är klart att ska man ha en metro, vilket jag ju tycker låter som en fantastisk sak som själva gränspendlare, så bygger det ju på att man också får gjort någonting åt de här gränshindren som vi kämpar stenhårt med i den här regionen. Som sätter pendlare i kläm, som stoppar företag från att kunna rekrytera den arbetskraft som krävs för att kunna fortsätta en utvecklingsresa. Och att man rent faktiskt får ta sig över till den andra sidan. Att det finns personal och personer som vill använda de här ökade möjligheterna till att förflytta sig. Jag tror ju att vi har all anledning att se positivt på framtiden när vi har kommit förbi den här pandemin och att det finns otroligt mycket vi kan lära oss från detta. Och där är ju gränshinderarbetet en förutsättning för att se att man kan förhindra att de här situationerna uppstår i framtiden. Kompetensfrågan är en nyckelfaktor och den fria rörligheten, den integrerade arbetsmarknaden över sundet är otroligt viktig. Tittar vi på de samarbeten som vi och Medicon Valley Alliance har varit med och drivit under de senaste 20 åren, så har väldigt mycket av de starka samarbetena kommit av forskare som har haft en interaktion med den andra sidan, kanske utbildat sig på ena sidan, bott på den andra under perioder av sitt liv och kunnat utveckla både ett nätverk och kontakter både i industrin och med sina forskningskollegor och kunnat formulera visioner och idéer som vi har kunnat se frukten av nu.
Och det här tror jag vi kommer komma tillbaka till under diskussionen idag, och det menar jag är helt avgörande att vi får ett starkare samarbete. För idag så sker mycket av det akademiska samarbetet tyvärr inom nationens gränser. Vi tenderar att samarbeta mer med universitet som redan ligger i vårt eget land istället för att utnyttja de möjligheter som finns till exempel på den andra sidan av sundet. Så jag tror jag stannar där och så lämnar jag över ordet till dig igen, Jonas. Tack Peter, vi får skäl att återkomma till de frågorna som du tar upp. Och jag ska nu vända mig till Thomas Arnebrandt som är professor i YT och Collioure de Chimie, du får säga hur man uttalar det. Det låter imponerande i varje fall. Och du är också vice rektor vid Malmö universitet. Och Malmö universitet, ni har ju i dagsläget, har jag läst mig till, ungefär 24 000 studenter. De studenterna kommer från ett 70-tal olika nationer. De flesta är säkert från Sverige, men det är därför du berättar sen. Thomas, hur viktigt är det internationella utbytet för Malmö universitet? Nu är du mutad. Jo, det är naturligtvis väldigt viktigt. Och en illustration av det är ju att vi hade en forskningsutvärdering alldeles nyligen där man just pekar på den stora vikten som finns av den internationella forskningen och kontakterna internationellt. Och det är någonting vi jobbar hela tiden på att stärka, kan man säga. Och för att vi som lärosäte ska kunna fylla våra uppgifter som kompetensförsörjare vad gäller studenter, vad gäller doktorer, vad gäller forskare, så måste vi ha de här möjligheterna till internationella kontakter. Nu har vi visserligen väldigt goda relationer med regionen och med staden där vi har ett nytt avtal med Malmö stad på gång till exempel. Vi jobbar intensivt med regionen också, men vi skulle behöva utöka detta till en större sfär, kan man väl säga. Jag försökte hitta några siffror här på antalet studenter som pendlar och i vilken riktning de gör det. Men det visade sig inte vara så lätt, för att det registreras inte i de system vi har inom lärosätet. Om man däremot tittar på forskning och forskarutbildning så kan man få lite tydligare indikationer på detta. Och vi har ju då till exempel flera program på masternivå där vi har ett samarbete med flera danska universitet och också med Norge. Så vi har till och med system där man kan få trippla, vad heter det, examina på det sättet. Så att det är väldigt viktigt där. Och där har vi också en god tillströmning av studenter just på den avancerade nivån som sen är de som går vidare i forskarutbildning och blir i många fall då forskare och kompetenser av nytta för regionen. Jag tittade lite här på en kartläggning som var gjord inom vårt lärosäte om vilka kontakter vi har i Danmark. Och det är väldigt mycket med Köpenhamn naturligtvis, men det är också Odense, också över på Jylland i vissa fall. Och kan man säga, de stora samarbetspartnerna är väl Roskilde, Köpenhamns universitet, DTU. Vi har också projekt tillsammans med Rikshospitalet. Så att det där är väldigt viktigt för oss. Och ni som känner oss lite mer väl, ni vet ju att vi har då en profil lite mer riktad mot samhällsvetenskap. Vi är väldigt mycket interagerande med omgivande samhälle. Men vi har också faktiskt då, som inte så många känner till, en verksamhet inom materialvetenskap och life science som inte är obetydligt. Och det innebär att vi har också ett väldigt starkt intresse av just det här med utvecklingen av ESS och Max 4 och ekosystemet runt det. Och jag sitter själv med då i den gruppen inom Forsknings- och innovationsrådet Skåne som hanterar just de frågorna kring ekosystemet. Så att säga. Och där är ju då också så att datahanterings- och mjukvaruutvecklingen kopplad till ESS ligger ju i Köpenhamn, det som heter DMSC, eller ska ligga i alla fall när den är fullt utbyggd. Så att det är ytterligare ett argument för att peka på hur viktigt det här är.
Ja, jag tror jag slutar där. Jag kan bara säga att ytokologikemi, det handlar om väldigt små saker. Det handlar om hur ytor i ett system, till exempel ett system av läkemedelsbärare, har oerhört stor betydelse för hur det mottas till exempel av organismen. Så att det är, om man nu ska ta en life science-tillämpning av det hela. Tack Thomas. Jag får fråga dig. Du, när man tänker så här, Malmö universitet, Lunds universitet, men i vilken utsträckning när ni tittar på er verksamhet tänker ni på er själva som att ni är en del av ett kluster? Väldigt mycket skulle jag säga. Och vi har ju då ett, för det första har vi ju väldigt gott samarbete med Lunds universitet inom många områden och en ständig dialog kan man säga, väldigt lite så att säga konkurrens, utan snarare då att vi hjälper varandra med väldigt fördelaktiga avtal, med god forskning och så vidare. Så att det är ju en del av det. Och vi skulle ju gärna tycka då att det klustret skulle gärna inkludera Köpenhamn i större omfattning än det gör, av skäl som bland annat Peter, vet du, tog upp tidigare. Mm. Bra. Tack Thomas. Vi är också med och ett par företrädare från politiken. Gunilla Svantorp som är riksdagsledamot från Värmland och ordförande i riksdagens utbildningsutskott. Du företräder ju Socialdemokraterna och jag vet att du har en viss koppling till Karlstad universitet som ligger i dina hemtrakter. Gunilla, vad är dina kommentarer till det du hört? Och vad anser du att politiken kan göra för att skapa attraktiva miljöer för forskning och innovation? Tack så mycket och tack för att jag fick vara med på det här. Alltså politiken gör ju väldigt mycket sedan många år. Bland annat är vi ju bland de bästa i världen faktiskt på att prioritera medel just till forskning. Räknat på procent av BNP så ligger vi ju bland de högsta. Och det som ändå jag måste säga är bra, det är att forskningen, just forskningsområdet, det är inget partipolitiskt skiljande. Vi har inte så mycket käbbel, om jag får uttrycka mig så, kring just den delen av politiken. Det brukar vara någon liten del som man har olika åsikter om, men i stort så är vi väldigt sams om att forskning är väldigt viktig. Och vi har ju varit framsynta, ännu säger jag vi, men det är ju inte politiken utan forskningsinfrastruktur och forskning växer ju liksom ifrån forskningsvärlden. Men vi har ju varit framsynta och ändå gett medel till att de här stora forskningsinfrastrukturerna, inte bara i form av Max 4 och ESS utan också i form av register och biobanker. Isbrytaren Oden är ju en jätteviktig forskningsinfrastruktur som vi är världsledande på. Alltså det finns också såklart SciLife Labs så att säga. Och tack vare att vi ändå har gett medel under många år till att bygga upp den forskningsinfrastrukturen så tar vi ju också plats internationellt. Så att det är jätteviktigt. Det som är svårt är ju att prioritera idag det som är viktigt för 10 år eller om 10 år så att säga. Det är ju det som alltid, gör man rätt saker, satsar man pengar på rätt saker. Det är ju det som är jättesvårt. Men det som vi behöver gemensamt jobba tillsammans med. Jag var på ett annat sånt här seminarium igår och då fick jag just det här exemplet som Thomas tog där om hur man studerar material och egenskaper i kroppen och hur man just nu studerar benskörhet till exempel tillsammans med, jag tror att det var med ESS, kanske var Max 4, nu blandade jag ihop det lite, men, eller också var det bägge två, jag kommer inte ihåg, men i alla fall så har det en jättestor betydelse för det offentliga och för äldreomsorgen och för vården överhuvudtaget om man kan motverka benskörhet. Så att allting hänger ju ihop. Så att vår viktigaste uppgift är ju att se till att vi kan bygga vidare på det som vi har gjort. Tänker jag. Mm. Som en inledning. Mm. Ja, bra. Tack Gunilla. Och vi har också med oss en annan företrädare för politiken, Kristina Axén Olin, som är andre vice ordförande i riksdagens utbildningsutskott och som företräder Moderaterna. Kristina, vad är dina kommentarer till det som sagt? Delar du Gunillas bild och de andras bild här?
Nej, men, ja, i delar gör jag absolut det. Alltså, vi har forskning i världsklass fortfarande i Sverige. Och det är precis som Gunilla säger, på det sättet alla partier tycker att forskning är viktigt. Sen finns det ju bekymmer just nu att se. Inte kanske då den statliga investeringen lika mycket som att det är naturligtvis otroligt oroande nu med vad vi ser med pandemins effekter. Då vi ser att näringslivets satsningar, Wallenbergstiftelsen till exempel och andra nödvändiga finansiärer, att det går ner. Så det är ju väldigt bekymmersamt. Och samtidigt så ser vi också att andra länder kommer i kapp oss på olika sätt. Hur man sen... Alltså det är ju så många frågor vi har pratat om idag. Men så för oss moderater är ju forskning och liksom den delen, hela life science-sektorn, är ju otroligt viktig. Och vi tror ju, precis som ni gör i Öresundsregionen, att ni är verkligen liksom ett flaggskepp för Sverige. Det är ju... Som någon tidigare sa, det är ju mycket Öresundsregionen och Stockholm som är liksom våra nav. Där vi har de här klusterbildningarna. Om jag bara ska ta en detalj, så där är vi ju inte riktigt överens i politiken kring hur vi finansierar forskningen med våra statliga medel. Där vi ju från Moderaterna, och det kommer ju bli tydligt nu när forskningspropositionen kommer väl nu förhoppningsvis då den 10 december, och då lägger vi Moderater en följdmotion. Men vi vill ju hellre att kunna göra liksom långsiktiga och stora satsningar på kluster. Och att vi specialiserar oss i de här klusterna på ett annat sätt än att vi vill fördela medlen liksom över hela Sveriges olika lärosäten. Vi tycker att det är viktigt med den här spetskompetensen. Och som sagt, där har ni i Öresundsregionen en fantastisk möjlighet. Sen finns det andra delar som har nämnts här som jag bara vill kommentera. Och det är ju till exempel möjligheten detta att samarbeta med andra länder. Där ju ni förmodligen märker av det så otroligt mycket vad som sker nu i pandemins effekter med gränser och annat. Jag tittade på statistiken för hur många utlandsstudenter vi har. Och jag bjöd även in Migrationsverket till utskottet redan i våras. För jag är bekymrad över att vi har ju halverat nu utlandsstudenterna i Sverige. Av förklarliga skäl. Men det där är ju viktigt att vi kommer igång med igen så fort som möjligt. Så att vi får den här den utländska liksom, kompetensen och kreativiteten som det medför med utländska studenter och forskare. Och så. Sen finns det ju mycket man kan göra på talangsidan också såklart. Jag la själv en talangmotion liksom, med massa punkter. Men ja, det är perifert. Men jag tycker att liksom, det ni gör i Öresundsregionen är verkligen väl värt att uppmuntra. Och se vad vi från staten kan hjälpa till med. Tack Kristina. Tanken är nu att vi ska öppna upp för en diskussion. Och det finns även möjlighet för er som tittar att ställa frågor via till paneldeltagarna här via chatten. Jag tänkte börja själv med att ställa och vända mig till Filip Sandberg igen. Filip, kan du säga, nu har vi när vi har ESS och Max 4, vad gör ni i kommunen? Vad gör ni i kommunen för att bäst tillvarata möjligheterna av de här forskningsinstitutionerna som byggs upp? Vad gör ni i kommunen och vad kan man göra för att maximalt tillvarata de möjligheterna? Ja, det här är ju ett nationellt intresse naturligtvis och regionalt intresse. Men även vi som kommun måste ju arbeta väldigt proaktivt när vi har två världsledande forskningsanläggningar inom vår kommun. Det vi gör är att vi bygger upp ett helt område mellan de två forskningsanläggningarna som heter Science Village Scandinavia. Det är ju för att ta vara på den forskningspotentialen som finns. Och där finns ju högskolefilialer, gästbostäder, forskningsinstitut och så vidare som växer fram. Någonting annat som vi har, det handlar ju också om att få talanger att vilja stanna här. Och vara med och bidra på olika sätt till utvecklingen av vår region och landet. Och då har vi byggt upp en mottagarorganisation efter en dansk modell som Malmö och Lund driver tillsammans.
handlar om att även medföljande ska trivas och vilja stanna kvar. För att går man in i en väldigt dyr rekrytering och locka spetskompetens hit, så blir det väldigt kostsamt för företagen om de här personerna efter en kort tid försvinner därför att man inte har rotat sig. Men sen är det ju naturligtvis viktigt med själva infrastrukturen också. Det var flera delar i det som både Gunilla och Kristina sa som jag verkligen vill ta fasta på. Gunilla nämnde ju att vi ska bygga vidare på det som vi har gjort, och det tycker jag är en väldigt viktig slutsats av detta, att vi också vattnar där det växer, för vi har en enorm potential. Och har vi nu satsat så enorma summor både nationellt, regionalt och europeiskt på forskningsanläggningar i den här regionen, då handlar det också om att få utväxling för de investeringarna. Och även Kristina var ju inne på det här att risken annars är ju just att andra länder kommer i kapp, och att vi har det här flaggskeppet att ta fasta på nu. Och då är det ju regioner runt om i Europa som vi konkurrerar med Hamburg, med London, med Barcelona och München och så vidare. Det är viktigt att vi då kan hänga med vad gäller just infrastrukturen och slippa få stora flaskhalsar i Skåne där nästan allt gods kommer in till Sverige den vägen. 80% av järnvägsgodset till och från kontinenten kommer ju på Öresundsbron idag, och den behöver avlastning. Det är ju en när de här anläggningarna är då färdiga och fullt upp i drift, så är det ju väldigt mycket forskare som ska lockas. Det är, om jag har förstått det hela, det är 2 000-3 000 forskare vardera för de här anläggningarna. Och då undrar man ju då, hur ska det gå till att locka så många forskare till Lund? Petter, vad är din erfarenhet från din sektor? Vad är det viktigaste för att locka forskare? Det här knyter an till det som Kristina var inne på tidigare. Den enskilt mest avgörande faktorn, menar jag, för att skapa ett starkt och konkurrenskraftigt kluster, det är ju att man har starka innovations- och forskningsmiljöer. Det är det vi ser runt om i världen när vi tittar på de starkaste områdena kring Boston och Oxford och så vidare. Det man har där, det är ju att man har ledande, världsledande universitetsmiljöer. Och när man har en forskning i världsklass så kommer också människor att söka sig dit, talanger. Då kommer också kapitalet att söka sig dit och företagen att söka sig dit. För då vet man att det finns personer man kan rekrytera för att växa och vara del och ta del av forskningen på nära avstånd. Så det är den viktigaste delen, och därför är det så otroligt viktigt att de lite oroande tendenserna vi har sett de senaste åren med att investeringarna i FoU faktiskt har gått ner lite grann, att vi får stoppat det och får vänt den trenden så snabbt det bara går. Jag tror också att Kristina är rätt på det när hon säger att vi måste våga satsa på excellens. Därför att om vi smetar ut de investeringar vi har för tunt, så kommer det att ske, tror jag, en gradvis nedmontering av vår akademiska excellens, så att vi kommer att riskera att tappa i de här rankingarna som kan tyckas vara lite bagatellartade ibland när man ser de här rankingarna som pekar åt lite olika håll. Men det säger ändå någonting om vilken väg vi rör oss. Och med de modiga satsningar man har gjort i forskningsinfrastruktur, inte minst här i vår region i ESS och Max 4, det är ju ett tecken på att man verkligen är beredd att satsa och att vi har en förutsättning att verkligen sticka ut internationellt. Så jag tror att kan vi slå vakt om det här och ta tillvara på de här möjligheterna, så har vi alla möjligheter också att få den personal och den kompetens att söka sig hit. Jag vill också slå ett slag för det här med det gränsregionala, om jag bara får ta tillfället i akt och ytterligare kommentera på vad Kristina sa om klusterbildningar. Det är ju så att jobba gränsöverskridande eller gränsregionalt, det är på många sätt en besvärlig verksamhet och kan vara ganska trögt och man stöter på patrull. Men när man lyckas så blir ju dynamiken i de här regionerna större än summan av de enskilda delarna. Och det ser vi ju, om man tar ESS till exempel, så är det faktiskt ett fantastiskt exempel på där Sverige och Danmark gick samman i ett gemensamt värdskap. Thomas var inne på det, där datahanteringen kommer att ligga på den danska sidan och där själva instrumenten finns på den svenska sidan. Och det visar ju att vi kan locka den här typen av investeringar när vi jobbar tillsammans i Skandinavien, i Öresundsregionen, och på så sätt göra kakan större för alla inblandade. Och jag tror det är det vi måste påminna oss om, i synnerhet nu när tiderna för oss som bryr oss om gränsregionalt samarbete är ganska tuffa faktiskt. Så att fram med det, men titta också på hur nationella forskningsmedel kan vara med och stimulera gränsregional forskning. För som det är idag så stannar forskningsfinansieringen vid de nationella gränserna. Och forskningen är inte nationell idag, den är global. Petter, varför är det viktigt
om man ska attrahera forskare, varför är till Lund och Malmö, varför är det viktigt med Danmark i det sammanhanget? Danmark ger ju en extra volym till den region vi har. Alltså när vi talar om att marknadsföra oss internationellt, det, så handlar det om att ha en kritisk massa. Det är en enorm konkurrens idag om både företagsetableringar, om att få talanger att söka sig hit, att få forskningsmedel. För att kunna vara en region som räknas så måste man kunna visa att man har en volym och en kritisk massa som är stor nog för att kunna fylla ut den kostymen som man i ord liksom förmedlar utåt till. Och tillsammans med Köpenhamn så får vi faktiskt en volym som räknas internationellt, som kan mäta sig med många av de andra ledande innovationsområdena i Europa. Jag menar, titta bara på antalet anställda i den privata life science-branschen som jag intresserar mig för. Vi har 45 000 anställda i den privata life science-sektorn i Öresundsregionen. Det är ju mer än dubbelt så mycket som man har uppe i Stockholm och Uppsala. Inte för att jag menar att vi ska konkurrera med Stockholm och Uppsala, men vi glömmer ibland i det nationella silotänkandet att se de här olika hubbarna som faktiskt en styrka som kan vara med och lyfta life science-sektorn i Sverige som helhet. Så Danmark adderar volym och det adderar kapital, därför att om vi tittar på, ta Max 4 som har varit uppe och nämnt sig. Novo Nordisk-fonden har gått in tungt och investerat i den här nationella svenska forskningsinfrastrukturen. Så att det är också en fråga om att kunna attrahera kapital och att investera tillsammans i saker som är viktiga för oss bägge två som forskningsländer. Mm. Gunilla, vad säger du? Om man ser det ur ett politiskt perspektiv, i vilken utsträckning tänker man på det här som olika kluster, och Peter sa hubbar. Hur tänker du som politiker? Tänker man så? Ja, men det är klart att man tänker. Alltså, om man tittar på, nu har ju inte den nya forskningsproppen kommit än, men den är ju precis som Kristina sa på G, men den bygger ju också på tidigare forskningsproppar, så man kan ju se liksom vad det står i den. Där har vi ju ändå olika samhällsutmaningar listade som är mångåriga, så att säga, som politiken har varit överens om att det här är viktiga samhällsutmaningar. För att lyckas med de samhällsutmaningarna så måste man ju klustra ihop olika delar, både ifrån humsam och ifrån tekniska delar och ifrån life science center. Det är ju först då vi blir riktigt, riktigt bra. Så det är klart att vi hela tiden har med oss klustret, men det är ju ingenting som vi i politiken bestämmer, utan det kommer ju ifrån de som är ute i forskningsvärlden. Det är ju därifrån det kommer, menar jag. Jo, absolut. Kristina skakar på huvudet, men absolut är det så. Vi sätter ju målen, vi listar samhällsutmaningarna. Sen är det ju de verksamma som måste klustra ihop sig. Och vi bidrar med pengar. Vilka kluster har vi? Det nämndes Stockholm, Uppsala och så Öresundsregionen. Är det de kluster vi har i Sverige? Eller hur är det? Kluster kring vad då? Ja, forskning och innovation, som man ser de starka regionerna. Ja, men alltså allting kring Max 4 och ESS, Science Life, det är ju jättestora kluster kring det som är liksom över hela världen, höll jag på att säga. Det har vi ju sett nu, inte minst nu i pandemin och kring att ta fram ett nytt vaccin och sådär. Att det är kluster, det bygger ju på kluster. Ja. Kristina, du hade något. Kristina, jag tänker det finns ju andra, alltså det finns andra kluster i Sverige, absolut. Mindre, så att säga, kluster. Och vi kommer ju, som jag sa, för där är vi inte överens politiskt, men vi tycker att man kan styra pengarna på ett annat sätt. Man kan ju styra dem liksom mot kluster istället. Och vi har andra klusterbildningar liksom kring typ diabetesforskning, kring Linköping, vi har i Umeå med virologerna och så. Så att det finns liksom mindre kluster, men det är ju inga som är liksom alls på samma sätt som Öresundsregionen eller Stockholms-Uppsala-regionen. Men där har vi ju en politisk skiljelinje ändå. Jag kan hålla med Gunilla om att delvis så är det naturligtvis marknaden, och där ni har ESS och Max 4 som är liksom, och samarbetet med Köpenhamn som är delvis beror på själva näringslivet och högskolorna och universiteten där. Men visst kan man styra pengar via staten och uppmuntra klustren på olika sätt. Och där tycker vi att vi ska styra pengarna så för att få den här excellenta
forskningen och klusterbildningen. Så absolut. Får jag bara lägga till det? Alltså det finns ju ingen konflikt i att vi ska ha excellent forskning. Det är ju det vi har styrt mot i många, många år. Samtidigt så måste ju vi också som politik ta ansvar för att vi till exempel har forskning kring våra viktiga professionsyrken. Det måste ju hänga ihop med utbildning. Vi har ju ett långt land, så att vi måste ju också, vi har ju liksom olika uppdrag, olika uppgifter i vårt politiska uppdrag. Så att vi kan inte säga att vi ska bara satsa på excellens. Det måste också finnas, precis som med fotboll eller vad som helst, spets och bredd måste finnas bägge delarna, och det gör det ju i Sverige idag. Men visst finns det delvis en konflikt, alltså absolut, tänker jag. Nej, men alltså, antingen så smetar man ut pengarna till alla lärosäten och universitet i Sverige i någon sorts fördelningspolitiskt syfte, eller så bestämmer man sig för att nej, det är viktigare att vi kraftsamlar på några platser och kan göra det ordentligt. Så den valmöjligheten har ju politiken. Sen kan man ju också, jag menar, vi moderater föreslår ju 7-åriga forskningsprogram till exempel också för att kunna styra. Thomas, jag tänker så här, du som jobbar med de här frågorna, vilken betydelse har närheten till Hamburg och Tyskland? Alltså det har en hel del betydelse, och vi kan ju nämna att det har ju funnits några stycken interreg-projekt som har försökt att binda ihop användarna kring de nya neutron- och röntgenkällorna, som har varit väldigt framgångsrika. Och det finns ett sådant projekt nu som heter HALOS, som just syftar till att koppla det här klustret som finns här i Malmö och Lund till Hamburgområdet. Och det är ju någonting som jag tror kommer med just de öppnade kommunikationsvägarna. Nu har tyvärr det projektet varit lite grann illa tilltygat av coronasituationen, så det har inte gått framåt riktigt så fort som vi hade hoppats. Men absolut. Sen tänkte jag också bara skulle tillägga någonting om det här med kluster. Det pratas mycket om kritisk massa, men ska man attrahera de bästa forskarna så är ju liksom det här med komplementariteten och i så att säga, forskarsamhället oerhört viktigt. Det är inte bara volymen, utan det måste finnas kompetenser inom de olika subspecialiseringarna inom ett ganska litet område. Och det tror jag kan vara ett väldigt tydligt argument för att välja att flytta till den här regionen eller att inte göra det, så att säga. Så att, Vad är din bild av hur står sig Öresundsregionen i konkurrensen när det gäller att innovatörer? Ja, styrkor och svagheter? Jag tror att den står sig väl relativt väl och växer väldigt väl. Sen är det ju beroende på vilket område vi diskuterar då. Men inom life science är det ju helt klart så som Petter förklarade innan, att det sker en väldigt god expansion och det är en stor kritisk massa, så att säga. Så det får man nog säga. Och det finns ju de här internationella rankingarna som Petter också refererade till tidigare, så att säga. Annat mer kan jag nog inte riktigt säga om det, mer än att det är, som sagt var, ju en väldigt stark region. Och jag tror att det är inte bara ESS och Max som skapar detta, liksom, så att säga, utan det finns ju en lång tradition av forskning på den danska sidan som kan kombineras med den långa traditionen av god forskning på den svenska sidan, så att säga. Så att det är just så. I Danmark eller Sverige är mest attraktivt? Ja. Får jag ställa en fråga? Ja. Får jag det? Ja, nej, ja, det får. Men jag bara tänker, jag bor ju i Årjäng som ju gränsar till Norge. Vi är ju egentligen en del av Oslos arbetsmarknadsregion, så att säga, här. Och nu mitt i den här pandemin så ser man ju verkligen hur sårbart liksom hela det här nationella eller nordiska samarbetet har blivit. Vi har väldigt många, jag tror att vi har över 20% här i Årjäng som jobbar på andra sidan gränsen. Några i nästa ort, så att säga, när vi har passerat gränsen, och andra in i Oslo.
Men nu är det ju liksom tvärstopp. Hur ser det rent konkret ut för er? Och då vänder jag mig kanske framförallt till Thomas och Peter där. Hur har det påverkats för er, tänker jag? Kan ni säga någonting om det? Vill Peter svara först eller? Ja, det kanske jag kan göra eftersom jag är gränspendlare själv. Så blir det ju ganska enkelt för mig. Alltså det är ju ett, jag ska inte säga ett tvärstopp, men nästintill så tätt på man kan komma. Jag är ju egenskap av både att vara pendlare själv, att vara arbetsgivare på den danska sidan och ha svenska anställda. Så jag har ju liksom alla tre perspektiven där. Och det är ju en jättesvår situation nu när man plötsligt hamnar i frågeställningar kring socialförsäkringen, hur den påverkas av att vi plötsligt ska arbeta hemma. Där fann man lyckligtvis en lösning, men på skattesidan har man inte hittat en lösning. Den här typen av frågeställningar, där kan man säga förutsättningarna och spelreglerna förändras nästan över en natt. Det är ett långt värre problem än att gränserna är stängda under en period. För det kan man hitta en lösning på. Det är naturligtvis frustrerande, men vi är ganska luttrade här nere. Men de långsiktiga förändrade spelreglerna och att det sker över en natt, vi såg det också med flyktingkrisen 2015, det gör ju att den typen av verksamhet vi intresserar oss för, life science-verksamhet, det är företag som lever med stora risker, dyra processer, långa utvecklingsprocesser. Och det är normalt sett typer av bolag som skyr risk, kan man uttrycka det så. Och när spelreglerna kan förändras över en natt, ja, men då är det ju frågan, vågar man verkligen lita på att de regler vi har idag finns där imorgon? Och vi ska komma ihåg att den största bidragaren till forskning och utveckling, det kommer faktiskt från företagen. Så vi behöver se till att spelreglerna är fasta och stabila och förutsägbara. Och ska man göra drastiska förändringar så måste det ske i dialog och inte komma som en blixt från klar himmel. Thomas, har du någon kommentar där? Ja, alltså, det är väl kanske lättare att hantera. Vi har ju frågan om naturligtvis enskilda studenter, forskare och sådär som blir väldigt tydligt berörda av detta. Men tittar man på det hela så tror jag att man har lyckats upprätthålla både utbildning och forskning relativt väl med de digitala verktyg som finns. Även om det då blir mycket tråkigare och det ger inte riktigt samma djup och så. Men de kontakter man har kan man upprätthålla på ett rätt så bra sätt. Men däremot så är det ju mycket svårare att skapa sig nya nätverk, nya kontakter, nya partners för ansökningar och den typen av aktiviteter. Helt klart så. Tack. Ja, det har kommit en fråga här. Jag ska ge ordet till Filippa alldeles strax också. Men jag bara skjuter in den här frågan också. En fråga från Kate. Med tanke på att regionen växer, finns det samarbete med Hamburg kring gemensamma projekt som är forskning och kompetensutveckling? Om det finns den typen av samarbete med Hamburg. Men Filip, jag skulle ge ordet till dig. Du har räckt upp handen. Ja, egentligen så handlade det om Gunillas fråga också, som Petter mycket väl svarade på, att det är ju djupt problematiskt när vi har haft ett nordiskt samarbete som har haft öppna gränser i över 70 år och sen plötsligt flera gånger nu faktiskt under de senaste åren så ser vi i princip en stängd gräns. Det finns ju naturligtvis undantag för till exempel pendlar och så, men likväl så är det som att vi skulle satt en bom mellan Stockholm och Uppsala, och det skapar ju naturligtvis stor osäkerhet när vi har den typen av plötsliga gränshinder som också följer på det i form av de som Petter beskrev. Och vad gäller samarbete med Hamburg så tror jag det är bättre Thomas kan komma in på det. Jag kan bara säga utifrån kommunernas del så samarbetar ju vi i något som heter Greater Copenhagen, där 85 kommuner i Skåne och Själland ingår. Och vi har ju samarbete med Hamburgregionen i ett antal olika frågor. Och när det gäller infrastruktur så händer det ju oerhört mycket där på den tyska och danska sidan. Så det är därför det är så viktigt att vi också hakar på det på svenska sidan och inte får den flaskhalsen i Skåne som kan hindra framtida tillväxt och också forskningsmiljöers utväxling. Mm. Thomas, vad säger du om samarbeten med... finns det samarbeten med Hamburg? Ja, som jag nämnde innan så var det här Harlas-projektet syftar just till att stärka den typen av samarbeten. Och det började ju väldigt lovande, kan man säga. Sen kom pandemin emellan, men det kommer ju att fortsätta. Och det finns ju ett etablerat kontaktnät kring detta. Och det har ju funnits, kan man säga, tidigare också bland de som har varit, så att säga, brukare av just de här stora röntgen och neutronfaciliteterna och så. Men
forskningssamarbete rent generellt vågar jag inte riktigt uttala mig om det finns etablerat. Det gör det säkert lokalt mellan olika grupper, men alltså att det finns någon typ av generellt avtal där, det är jag osäker på. Sen har vi en annan fråga som från Kenneth här till Kristina. Vad ser Kristina att politiken kan göra för att främja talang, attraktion och kompetens till svenska lärosäten? Några åtgärder? Ja, det har ju allt. Alltså det är ju många delar i det, men det handlar ju också just, precis som Thomas och andra har bedyrat, så är ju vikten av att vi också har liksom en excellens att locka till. En framstående forskningsmiljö lockar ju naturligtvis mycket mer än en liksom medioker sådan. Så att det handlar ju om att ha den här excellensen och ändå, som, där ni som sagt har sån enorm möjlighet, tycker jag, i Öresundsregionen. Men sen handlar det ju om att se till så att Migrationsverket ändrar regelverk för människor som kommer hit. Alltså man kan inte komma hit och få ettårigt taget i uppehållstillstånd och andra sådana saker. Det handlar om skattesystemet. Det handlar just om bostäder. Det handlar om möjlighet till internationella skolor, bra internationella förskolor. Alltså det handlar om väldigt många saker om vi ska locka talanger. Mm. På många områden. Men som sagt, jag tror framför allt är det ju det här med att vi har liksom, att man har det här goda renommet och kraftsamlar, att det är den här excellensen, den här spjutspets liksom, som ändå lockar forskare. Mm. Och jag kan säga, alltså, vi har ju ett annat problem i Sverige, men vi behöver inte, för snart tiden ute, men vi har ju lite för liten mobilitet bland våra forskare. Mm. Alltså det finns ju en undersökning nu som visar att 70% av alla våra professorer har själva doktorerat på det lärosäte de jobbar. Så vi har ju många saker som också skulle främja kreativitet och faktiskt öka rörligheten och också på det sättet öppna upp för andra forskare att komma in. Men ja, det kan vi ta en annan dag. Ja, vi har fått en kommentar från Ulrika Lindmark som tidigare var vd för Science Village Scandinavia i Lund. Hon skriver att forskningens koppling till Öresundsmetro, ja just det, precis. Hon säger så här: ESS hade ju inte legat i Lund om det inte hade funnits närhet till Kastrups flygplats och spårbunden kollektivtrafik hela vägen fram. Att ha god kollektivtrafik, helst spårbunden, är avgörande för att bygga starka forskningskluster. Och det är tydligt, säger hon. Filip, vi ska runda av här nu, men om du säger några avslutande ord från dig om just det här med hur viktigt är det? Tunnelbana till Köpenhamn, spårbunden trafik till Kastrup, hur viktigt är det för Lund? Jo, men det är ju oerhört viktigt, inte minst mot bakgrund av att vi har sett en fördubbling av trafiken på Öresundsbron under de här åren, att vi kommer ha en ytterligare fördubbling när Fehmarn Bält-förbindelsen öppnar mellan Puttgarden och Rödby. Och att 80% av järnvägsgodset till och från kontinenten kommer in genom Öresundsbron och lämnar den vägen. Och därför behöver vi den nu avlastas. Och då är en Öresundsmetro som förkortar restiden mellan Malmö och Köpenhamn med 50% väldigt viktig för att både få en större arbetsmarknadsregion, men också att vi ska ha en infrastruktur som kan leverera i, och få de forskningsanläggningar som vi har i världsklass att kunna utvecklas. Det är ju mycket utöver det som naturligtvis också måste vara på plats, som flera av er har varit inne på, med just internationella skolor, med mottagarorganisationen och attraktiva städer. Men förutom att vi ska kunna, förutom att det är viktigt med statliga satsningar på spets också och på excellens som både Petter och flera har varit inne på, så behöver vi också ha en infrastruktur som är gynnsam och som hänger med när vi ser stora förändringar söder om oss. Och det är ju en sträcka som är kortare till Hamburg än till Stockholm, och restid som kommer vara kortare till Europas största ekonomi. Så där är det. Jag ser Öresundsmetron som en viktig pusselbit i det här sammanhanget. Tack så mycket, Filip. Och jag tycker det har framkommit mycket intressanta saker i det här samtalet vi haft idag. Själv tar jag kanske framförallt med mig, för det första, att det sker en
en oerhört spännande utveckling i Öresundsregionen. När man tittar på det och läser på så ser man ju att det är väldigt intressanta saker som händer där. Och också som de olika deltagarna här har berättat om idag, hur nära kopplat det är till internationellt samarbete och samarbete mellan över gränserna och Sverige och Danmark. Och också, som ju Filip var inne på här också, den nära kopplingen till att därför behövs det bra kommunikationer. Att den nedstängning som varit, nästan nedstängning mellan Sverige och Danmark under senare tid med coronatiden, den är ju inte hållbar, utan när det här med pandemin är över så måste det öppnas upp igen och samarbetet måste, och rörligheten mellan Sverige och Danmark måste öka, inte minska. Tack alla ni som deltagit i diskussionen. Tack alla som varit med och lyssnat. Det här var ett stort ämne, så man kunde fortsätta att prata om det här länge. Detta var alltså det andra webbinariet i vår serie Metrosnack, där vi tar upp olika teman, och idag var det forskning och innovation. Nästa webbinarium blir 28 januari, och då kommer det handla om att möjliggöra snabba fjärrtåg från Sverige ner till den europeiska, till Hamburg och den europeiska kontinenten, och vilken betydelse det kan ha. Mycket varmt välkomna att titta och lyssna då också. Ni får också väldigt gärna skriva upp på nyhetsbrevet för Öresundsmetron. Det finns på Öresundsmetrons hemsida om ni söker på nätet. Än en gång, stort tack för att ni var med oss och tittade och lyssnade. Tack. Tack. Tack så mycket.